Hej, jag heter Anis Don Demina och det här är serien Historien om. En serie jag gjorde för massa år sedan på YouTube, men som jag bestämt mig för att ta tillbaka. Det här är någonting jag gör lite hemifrån för att det är kul. Det kommer inte komma en sån här varje vecka om jag inte får feeling för det. Utan jag kommer bara göra det här när jag känner för det. För att jag genuint tycker att det är fett kul och fett intressant. I serien Historien om så kommer jag berätta om personer och händelser som jag tycker är intressanta. Vart de har hamnat, hur vad de har gjort för att hamna där de har hamnat och hur de har hamnat där. Så varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Historien om. Spänn fast er. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Och kommentera där nere om det finns någon specifik person eller händelse ni vill att jag ska göra historien om i framtiden. Ajalla. Det här är historien om Ramon Abbas. Eller som internet kände honom, Hush Puppy. Han är en av de största internetbedragarna vi någonsin har skådat. Ökänd hos FBI för att ha lurat oändligt med människor och företag på väldigt, väldigt mycket pengar. Men på internet så var han något helt annat. Han var en influencer. Han hade byggt sig ett följare på Instagram, på flera miljoner följare, och han var definitionen av en flexare. Han flexade och han höll inte tillbaka. De dyraste designermärkena, de dyraste bilarna, de finaste hotellen, sviter i Dubai som kostar flera hundratusen kronor per natt. Private jets som han reste runt i. Att han gillade ett liv i lyx och flärd var någonting som ingen kunde missa av att scrolla igenom hans Instagram. Men någonting som jag tror alla som scrollade igenom hans Instagram undrade var: var får han alla pengar ifrån? Vad jobbar han med? Hur har han råd med den här dyra livsstilen som han verkar leva? Svaret är: han var en bedragare. Och innan vi kommer till hur han lurade folk på över 300 miljoner kronor och hur han åkte fast, så ska vi gå tillbaka. Ramon Abbas växte upp i Nigeria, närmare bestämt i Oronshoki, strax utanför Lagos. Ett område som man skulle kunna kategorisera som tufft. Det var inte där de rika bodde direkt, om ni fattar vad jag menar. Hans pappa körde taxi och hans mamma sålde bröd på gatan för att kunna ge familjen tak över huvudet. Och Ramon, han ville bli mer. Han ville bli något större. Han ville ut från fattigdomen och in i finrummen. När internet kom så var bedrägeri över telefon, fax och framförallt e-post nästintill normaliserat i Nigeria. Det fanns till och med ett gäng som kallade sig för Yahoo Boys. För att de använde sig av mailadresser från Yahoo för att lura folk på pengar. Och de var förmodligen bäst i världen på det. Och termen Yahoo Boy lever idag kvar som ett alternativ för ordet bedragare. Och vår kära vän Ramon blev en så kallad Yahoo Boy. Han använde sig av internet och e-post för att utöva den kanske mest klassiska sortens scam av dem alla. The Nigerian Prince. Another well-known scheme is one that involves a Nigerian prince. It's been going on since even before the internet was a thing. Och det kunde generera en tusenlapp här och var till en början. Vilket för honom där och då var väldigt mycket pengar. Men många Yahoo Boys, och bedragare alltså, bestämde sig för att ta äventyret vidare. Och 2014 så flyttade Ramon till Malaysia. En plats där den nigerianska regeringen hade svårare att hålla koll på honom. Och där var internet betydligt mer välutvecklat. Vilket i sin tur gjorde det enklare att städa upp sina spår efter sig. Ramon lärde sig många olika sorters bedrägeri som han utövade. Men den som genererade honom mest pengar kallas för Business Email Compromise, eller BEC. Det är fortfarande den sortens av bedrägeri som inbringar mest pengar för bedragare på internet. Så hur går det till? Först hittar de ett företag som de vill lura. Det kan vara ett stort företag, det kan vara ett litet företag. Sen gör de research. De läser på. Vilka driver bolaget och vart hittar de den svagaste länken kopplad till företagets ekonomi? Det kunde vara en person som hade hand om ekonomin på företaget eller någon slags mellanchef. När de hittat den personen så skickar de en hackare för att ta sig in på den här personens e-post. När de kommer åt personens e-post så gör de inte så mycket mer förutom att vänta. De tittar på flödet av hur e-post kommer in och ut från inkorgen. Och när de förstått sig på företagets sätt att jobba på så kollar de efter fakturor. Vem betalar fakturorna och hur går det till? Hur noggranna är de när de kollar igenom fakturorna och så vidare? Sen hittar de en faktura som passar deras scam, gärna en hög faktura. Sen laddar de ner fakturan, kopierar den och byter kontonummer. Sen skapar de en ny e-postadress som nästan är identisk till den e-post som skickat fakturan från början.
Så om fakturan skulle skickats från anis@anisdondemina.com så gjorde de en ny e-post som var nästan likadan. Till exempel anis fast med z@anisdondemina.com. Sen skickar de den nya fakturan som är identisk till den de kopierat innan, men med sina bankuppgifter, följt av ett meddelande där de skriver någonting i stil med: hej, här kommer en ny faktura, vi råkade skriva in våra gamla bankuppgifter, eller någonting sånt. I hopp om att den som ska betala fakturan inte ska märka att det är skickat från vad man kallar en spoof-mail. Och helt plötsligt så har det här företaget betalat in x antal pengar till bedragaren istället för att betala den som skulle ha pengarna. Det här är vad man kallar för en BEC-scam. Att man blir lurad att betala ofta miljontals dollar till fel person. När våran kompis Ramon bodde i Malaysia började han flexa på internet. Bilder med märkeskläder och han skrev fina citat och han började sakta men säkert växa i antal följare på Instagram. Någonstans på vägen lärde han känna en annan influencer från Nigeria som heter Momfa. Momfa bodde i Dubai och för Hushpuppy att hänga i Dubai med Momfa gav honom blodad tand. Han insåg att det fanns en livsstil som var ännu dyrare, ännu fetare, ännu flexigare. Och det livet, det ville Hushpuppy leva. Så Ramon packade väskan och flyttade till Dubai. Ni som följer mig vet att jag har bott i Dubai. Och någonting jag lärde mig när jag bodde i Dubai, det är att det alltid finns någon som är rikare än dig. Det kommer alltid finnas någon med fetare klocka, fetare bil och bättre liv än dig. Jag minns när en person brände 1 miljon kronor på flaskor på klubben och han trodde han var kung. Men då beställde en annan snubbe in för 2 miljoner kronor direkt efter för att sätta honom på plats. Mängden av riktigt, riktigt förmögna människor i Dubai tar aldrig slut. Och standarden, den är väldigt hög. Om man i Sverige har en bostadsrätt på 250 kvadratmeter på Östermalm och kör en fin bil så är man nog vad många skulle kalla för framgångsrik. Eller lyckad kanske. I Dubai är standarden att din garderob ska kosta lika mycket som 250 kvadratmeter på Östermalm. Klockor för summor som jag inte ens kan drömma om. Nivån är så pass hög att allt bara känns overkligt. Och att leva den där livsstilen som en baler i Dubai, det är inte gratis. Tvärtom, det är väldigt dyrt. Och Hushpuppy levde den. Han hade allt man kan drömma om baserat på hans Instagram. Allt från Rolls Royces, Ferraris, Bentleys, Richard Mille-klockor och de dyraste designerkläderna som man kan föreställa sig. Man kunde se honom flyga private jets och helikoptrar och ha de dyraste platserna på Formel 1. Och i allt flexande så spreds ryktet och följer antalet, det steg. Och det steg snabbt. Han blev helt plötsligt inbjuden till fancy events i Dubai och han började synas med kändisar och fint folk i vad många skulle kalla för just finrummen. Och som vi minns från början i videon så var ju hans dröm just det. Bort från fattigdom och in i finrummen. Så han lever sitt bästa liv i Dubai. Hans bedragande ger honom tillräckligt med pengar för att leva som en prins från Saudi med oljepengar. Han levde med vad man kan kalla för Arab money. Han skrev till och med på sin Instagram: Arab money don't stress. Så när börjar saker ting gå åt helvete? Och varför? Först och främst, om man är kriminell så är att flexa på internet aldrig en bra idé. För myndigheter har koll. Instagram är förmodligen det första stället polisen kollar på när de har span på någon. Och att flexa så mycket som Ramon gjorde gick inte under radarn för FBI. Vid hans 37:e födelsedag så hade FBI redan haft span på hans sociala medier och de misstänkte honom för en rad bedrägerier. Och med hjälp av att han själv berättade när han fyllde år på Instagram och för att han hade sitt nummer och sin mail kopplad till sitt Instagram-konto så kunde FBI börja pussla ihop 1+1. Men för att förstå hur Ramon åkte fast så måste vi kolla på en annan bedragare. Ghaleb Eromeiri från Kanada. Han dömdes till 11 års fängelse efter FBI misstänkt honom för att tvätta pengar. När de arresterade honom så tog de hans telefon. Och i hans telefon så fanns det en kontakt med namnet Hushpuppy. Det fanns också en sms-tråd mellan Ghaleb Alamouri och Hushpuppy. Vad FBI lyckades räkna ut med hjälp av Ghaleb Alamouris telefon var att de båda var med i någon form av nätverk. En slags grupp som begick e-mail-scams på väldigt mycket pengar och sen hjälptes åt att flytta runt pengarna världen över för att tvätta dem. Ofta så sköt ett e-mails-hackare utav hackare från Nordkorea. Hushpuppys roll i det hela var att förse Alamouri med bankkonton. Bankkonton som skulle kunna ta emot miljontals kronor från företag som trodde att de bara betalade sina fakturor. Det var allt från en bank på Malta de försökte lura på 13 miljoner dollar och en amerikansk advokatbyrå som de försökte lura på 1 miljon dollar.
Men deras största försök, som de nästan lyckades med, var på nästan 100 miljoner dollar. Och det var inte vilket företag som helst, utan det var ett fotbollslag i Premier League. Den 8 juni, sommaren 2020, låg Ramon och sov i sitt penthouse i Dubai. Tidigt på morgonen så stormade in folk med vapen. Han trodde först att det var någon som försökte råna honom. Men han insåg snabbt att det var Dubais SWAT-team som var där. Och de var inte där för någon liten arrestering, utan de var kittade som att de skulle ut i krig. Han blev direkt skickad till USA där han skulle få möta domstolen och där han skulle få sitt straff. I Nigeria är han inte längre en influencer eller en hjälte, utan en sopa. Många har uttryckt hur dåligt det är när någon som han förstör deras rykte och ger en dålig bild av deras folk. Nu väntar Ramon Abbas, aka Hush Puppy, på sin dom. Vid ett tillfälle så försökte han stjäla 1,1 miljoner dollar från någon som ville finansiera en skola i Qatar. Någonting som han sen också har erkänt. Nästan 41 miljoner kronor dollar i cash, 13 bilar till ett värde av 6,8 miljoner dollar blev beslagtagna när han arresterades i Dubai. Även över 100 000 bedrägerirelaterade filer, e-postadresser till över 2 miljoner möjliga offer hittades också enligt Dubais polis. Nu väntar han på sin dom och han riskerar över 20 år i fängelse. Det man kan ta med sig utav Ramons historia, det är att flexa inte på internet. Och tro framförallt inte på allt ni ser på Instagram. För i väldigt många fall så är det en fasad. En fasad som kan rivas ner lika snabbt som du hinner fylla 37. Och rätt vad det är så stirrar du in på ett 20 års straff i amerikansk fängelse. Jag heter Anders Donnemina. Det här var historien om Ramon Abbas aka Hush Puppy. Jag hoppas att du tyckte det var kul. Jag hoppas att du tyckte det var intressant. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ mig på Instagram på Anis Dondemina på alla andra plattformar. Och kommentera nedanför vem ni vill att jag ska göra historien om i framtiden. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej, hej, hej. Hej då.